Booper. Bitch, please. Magnar nummer 1. Almost, almost. Så. Nobby player. Det vi ångat bröda för. Lite. Must be as hell. Lite samma controls dit igen. Ja, det är det nummer. Jag känner det. Player numbers tror jag. Weapon detail kan jag. Seriös? Alright. Weapon detail. Jag tror inte grafik. Lägger man inte kom duration. Det ska också ju och ska vinna. Ja. Förstår. Så Marshall, fuck dude. Seriös? Pröva. Tutto. Rush. Tutto. Stors. Snackar. Men så tänker jag. Is planning about there. I'm back. If computer Start. Vad fan var det? Ett spam är det så vet inte jag gör Det var jag gästerna. Ja, okej. Prova det att möta. Mun läsa. James Balle. Fucka ju upp. Alltså jag har bort om mig till det. Hold on. Ja, det är Godsalace. Shit. Det är så starkt. Du är det. Yes. Ja, var det. Wow. Shit. Åh, det är... Like, where are you? Oh, yeah, that's nice. Jag fast inte vad du ska göra det. Var det snö? Yeah, dra på grund. Just me. Hur ska man vapen just framåt då? Skräp. Just A, alltid. Just det B för att låda alltid. Ja, det är bra. Hur skiftar man upp? A. Shit! Jag kan skifta åter! Hur ska backa man över? Ginka efter det. Okej, jag Du vet inte. fattar lite. Ja, veckor 4. Fick snacka vapen där. För jag fick X-ray glasses. Ska fucka det med. Fick jag vapen. Mustang. Oh shit! Går hatt där? Jag fick en bazooka. De kommer där. Vänta till mig där. Hey, care package. Backpack. Ska vi springa med X-ray? Tacka titta. Så var det en också i vapnet. Man kunde inte göra. Shit! Ska du skifta? Alltså... Skifta. Alltså, det är 4 tinge. Magnar, det blir tur nummer 2. Alltså, Magnar finns ju 4 kills. Nej, det är så sagt jävla. Hur fan ska vi vapen där in? Det lever vi gå in på. Frag grenade. Ja, det var ju! Okej, vad sorry, Magnar. Nej, jag fick köra också det. Det brast det. Det skräp. Men det dräpper mig så här nästan. Det skräp. Nej, det var allt. Man ser laddar. Ja, jag kört mig inte. Kan först då! Au. Och jag kanske inte jämför. Det är det. Okej! Ta fan Magnar! Han var så låt löp. Fuck! Det är James Bond. Jag beställde inte vem det bästa. Jo. Så hejta man kan göra det. Så var det man kunde skifta bakom maten Joker. Ja, halta bil så sett var det. Alla... Så kunde skifta. Jag är stutlig det! Hur ska jag det? Kan jag spela kvar burst då? Burst fire. Jag fick också Magnum. Jag kan fucking söna av en bazooka. Eller vad ner. Det är svart. Care package. Det är svett. Skriva det igen. Care package. Go away with you! Är det så det gör? Varför det gör? Vad görs du? Hej, hur rätt ytla! Grenade out! Rätt kicklar det. Is it there? Ja, nu... Ah! Vad är det? Vad är det? Var tog han Magnar? Ja. Vad klarar fucking larr? Matchka, jag rakte fri av söna av Johan. Jag siktar efter honom. Åh shit, det är Magnar! Magnar! Magnar.
Shit vapen. Perfekt, det är Glömde perfekt. redan. Nej, vi har snurrat i vapen. Jag kan inte skifta fucking bevis utan... Gör det! Jag vet inte Sverige. Fuck. Fuck är du? Punch! Träffa Magna, träffa! Det är tvåskottet! Yes! Jag fick en kill! Woo! Väck från mig, titta på! Ja, törsta R4 sikta. Tänker jag. Jag har gärna köpt en till. Socker. Jag fick 2 kills! Oh my god! Ta det oss. Kan fick en. Nu stickar vi tog bara snöjter, det brukar äks. Du vet det. Vi ser inte hur vi vet det. Heck, tog man rätt bättre på. Du ska inte köra ett skål, det är det största i början. Aqua drink! Får vi ett kall? Det är skott. Alltså det är dags åt det här. I'm sorry. Vi orkar inte, det första kills som du går. Nej, det sa han. Camping. Och laser sight. Jag kommer bli på er! Du fucking Jackson. Du brast med? Ja! Du fucking skadad i munnen. Det är shit. Kan du dra mig? Jag kan inte backa! Det lockar vi sikten och det vi. Yeah, nej. Ja, jag vann. Nej, jag blev nog rätt. Jag vann. Jag vet. Du lommar rätt, men jag lommar rätt. Ja, men det vann. Måste rolla. Restart. Du måste rolla. B till mest. Ja, ja. Jag tycker på måste rolla. Mozzarella är en ost. Silencer. Du är från oss du. Du är inte Du död. tycker mycket ha silencer, jag vill karriären. Nej, faktiskt inte. Flag Färra fan om det. Det har ett banin. Die! Nej! Shit! Jag bara då! Tror jag kommer vänja. Jag tror inte det. Sist för skål. Conquerors Free fucking on the bro! Gud ska den bruka X-ray glasses. Effekt, ja. Jag minns inte hur han gör det. Jag vet inte brukar jag det dutch. Fuck! Yeah! Jag ska aldrig, jag alltid snöjd. Jag alltid den här snöjd. Yeah! Du ska köra med shotgun för I go. take that. Det Jag lurkar. Shit. Queer! nej, rakt i! Ja, så kör backa på. Yeah! Jag vet freaking just av vi skiftar bort. Nej. Auto är sned, du känner det. Ha? Det auto är sned. Seriöst ska jag start. Vi kör du. Jag mest Okej, lurk. jag ska bort. Väck! Väck! Allt. Nej, för att du sig. Allt också. Oh shit! Man kan gå sakat och så nej! Siktar jag ner! Okej, vi ska ta en till. Nej! Det är fri. Ser man? Magna, du sakar så nej! Ja, det är bara nej, det är bara det som går. I guess. Så makes it like du sitter och sakar mig, va? Ja, okej, jag ska boja bara. Vi ska väl spela FIFA, så ska vi ta vinna. Jag Får är jag bara dålig spela? FIFA. Magna är dålig FIFA. Ja. Jag spelar inte, men kanske Fuck, vart var det? Nej, du släpper inte allt det. Turbo Soka! Inte skärm, inte skärm! Det är spännande så gott. Shit, vad fuck är det då? Turbo Soka bara! I'm a punk ass bitch. Kom igen! Bria, come on man. Shit! Jag förstår. Kan stå? Här stå. Kom touch! No! Yeah! Okej. Jag kör upp av honom.
Oh god. Fucking god. Alltså så useless. Extremt white. Magnar är shotgun! Jag är faktiskt cool. Det är meningen. Vad är det du? Jag siktar bara yes ja. Nick vs. Spawn Call of Duty. Wolfram, det är så som man svejsar. Brukar de spray thinking? Jag har faktiskt inte sagt bra. Jag säger svejsa. Spray, ja, vi kan säga. Jag vet, du säger för det. Kommer han på bojen? Oh shit! Snurr! Hej, trappa! Det var släck klar eller något. Fuck you! Jag rappar för en tusen där nu. Vad skott? Yeah! Jag vet inte. Hej, Magnar har utvapen. Det är svårt. Cool. Cool! Hej! Ja, det vet ni. Det ser så. Det är gott. Hello, god. Fuck, det är jävla... Magnar skulle jag ha vapnet! Oh shit, jag har sprayat thinking! Vad sprutade du där? Ja, jag hade B så sockar då. Ja, punkers. I'm a punk ass big. Okej. Ett lämnjö, det är bra! Asch! Åh, fick jag en då? Jag rakade hött Jag rakade den här gången fri. Okej. Shit, det har hänt oss. Skramade kvar en tro. What the fuck, I'm not lying! Jag vann! Absan vann, okej. Oh my god. Han började direkt. Du. Inte. Sverige glas. Onkel Basse! Okej, ska vi se att det bara låg karata? Nej, det sockar. Det går vet du! Jag vet inte. Kom igen. Punches eats! Live your heart! Jag kan jäga att du flipptes. Oh shit! Jag vet vad. Okej, jag måste släppa av. Kan du jäga det? Oh shit! Jag har gjort den bara. What? Går det här uppe? I sikte sitta fast. Jag kan sitta hvis du fucking gör någon. Vad fuck är det så? Okej, inte cross suppressor av the danger. Det är så freaking white. Han sprider bara ut efter mig. Spire. Oh shit! Punches att lev inte sluta. Jag kan! Vad heter fucking shotgun? Jag fann den där! Magna, du bär ut helt med. Vad fan då? Skvätter alltså. Fuck är det? Shotgun! Du ska stilta. Man kan inte så in i vid nervig. Jag har aldrig brukt det. Jag vill känna! Spalt batch 2 i fair. Nej! Du spaltar med mig 4 times. Hävd du det? Spante 2 i? Hävd du det? Nej, jag hade inte. Det är vilken allt är spalt. Jag tar inte sväl och sockar. Multiplayer, vilken allt. Vi är fucking... Går det på oss 9? Går det på oss 9? Vad så fuck är det? Trust 9. Det är så freaking cheap. Jag vet alla för jag för. Du känner med! Jag biter! Sväl så fucking hype. Man kan nästan hoppa. Jag kan bara alla för mig. Jag har sniper! Jag har tagit en sniper till. Då sprungar man Lite grann någon gång. ansiktet. Jag just lyckades knappt bli skott nu. Hur kör det efter? Vad där? Vad fuck är det? Jag får plus 2. Vad där dört? Yeah! Nej! Jag bara så. Vi ska alla. God. Ja, men inte renne. Men det är som alltid går att vi med Cradles out så att jag klarar allt som jag gör. Det är också sett det. Fuck this. Check.
ska sätta? What the fuck? I'm skilta. Jag körde hacks och armspanten. Jag har sprutat alla. Chopper. The fist of gun sucker! Jag gör den där för... Ja, bra. Jag är ändå försökt. Inte ett Gundam. Det är så fucking högt! Det är så fucking hype. Går jag uppe? Hur vinner du? Jag har spelat Banjo 2 i Levi. Det är Banjo 2 på den här gamla. Nästan akkurat lika. Det är klart. Du skulle skräcka det. Magna! Jättemagna, man kan säga någonting. Gör den lägga mål? Ja, han fick en vinkel räkna som var ständigt. Ja, seriöst som jag skulle säga. Fuck! Som att du sätter på en ny bara. Au! Det är en shotgun, kör den. Okej. Fuck Det är bara en sån hyper. Shit! Fuck! Magna fyller något sånt där! I'm been there. Tiger Rich. Jag skriver någon lunch nu. Team Rio. Det kom trending. Jag minda. Jag får inte vapen, titta åt lite. Lava, lava. Allah. Vad är det? Fuck it though! Ah! Gott av det. Tack. De har Det är fan! De har du vinna. Men nej. Fick jag vapna? Yes. Yeah, come on, ready. Yeah, my party! Woo! Shit, that var intens.